Titta Bebbe. Niklas Bebbe, det är en bok, man läser boken. Titta Bebbe. Vill du titta Bebben på TV? Men Bebben finns inte på TV. Niklas, vad äter du för någonting? Åka bil. Äta åka bil. Ska vi äta och sen åka bil? Var ska vi åka någonstans? Åka bil till Bebbe. Ska åka bil och titta Bebben. Var ska vi titta Bebben någonstans? Titta Bebbe. Titta Bebbe. Och bil titta Bebbe. Okej.